Ja, men ska jag försöka fixa samarbetet till din begravning då? Ja, men vi har ju spelat in ljudklipp på min mobil som Hampus ska spela upp på min begravning. Jag råkar veta varför Pringles har sin form och varför de är i ett rör. Mm-mm. Jag kan berätta det för dig om du verkligen vill. Vill du det? Kör. Året är 1956 och kemisten Fredrik J. Bauer får i uppdrag att skapa ett chips efter klagomål på trasiga chips och massa luft i påsarna. Han får då den geniala idén att göra den här formen så man ska kunna stapla dem på varandra. Dels för att de ska stödja varandra och inte gå sönder lika lätt, och för att det tar mindre plats. Han är då så stolt över sin kreation att när han dog 2008 så begravde man lite av hans aska i Pringles rör. Och vi får... Nej! Jo, och vi får hoppas att det inte är de rören vi har fått här idag. Vänta, lyssna! Det räcker ju lätt på lite aska. Problemet var att efter 2 år, när han hade gjort klart allting, men han hade hållit på i 2 år med att få till smaken, och han fick inte till smaken. Så han gav bort sin idé. Så han står inte på patenten. Men han fick ju begrava sig i en Pringles-burk. En Pringles-rör. Du gör en uppfinning som blir så stor och uppmärksammad. Så hela världen vet om vad det är. Men han kunde inte lista ut för fan hur man får bra smak på det. Och allt du får är att du blir kremerad i din egen uppfinning. Det var hans sista önskan liksom. Är du säker? Det låter som ett avsnitt i en såfilm. Grejen är så här, vi gjorde ju ett avsnitt när vi testade massa chipsmaker. Och avsnittet heter vi testar alla chipsmaker. Och vi testade ju fan alla chips. Vi testade ju alla chips som inte var Pringles. Folk sa, men vad fan, har ni glömt Pringles? Och det hade vi inte. Men vi hade en liten idé på att Pringles är ju en helt egen grej. Det är ju inte riktigt chips. Man får inte riktigt kalla det chips. På samma sätt som man inte får kalla Subways bröd för bröd. Utan man måste kalla det tårta eller vad det är. För att det är så mycket socker. Det är lite samma grej med Pringles. För det är inte riktigt chips. Det är nog med trivia från mig här nu. Vi ska börja smaka. Och grejen är så här, jag har beställt 10 stycken chips. 10 stycken Pringles-rör. Med konstiga smaker som du inte visste att de fanns. Pringles smaker du inte visste fanns. Jag kan slå dem att hälften av dem i alla fall har du aldrig hört talas om. Jag visste att det fanns en röd och en gul. Ja, och vad är de för smaker? Röd är väl sour cream kanske? Ja, det här med att man inte skulle gå sönder funkade inte så värst bra. Får jag mata dig? Ja, om du gör det lite gulligt och sexigt. Nu får du tänka här, vad kan detta smaka? Mm! Ost! Ja. Är det? Mm. Här, ost! Cheesy cheese heter de. Det är inte chips det här. Nej. Det är en egen grej, för att den här jävla formen blir att man blir som ett mähä när man får in den i mun. För att antingen måste man bryta av, men jag vill stoppa in hela chipset i munnen på en gång. Exakt. Och den hamnar ju perfekt. Den ligger perfekt i gommen. Ja. Det är ju det. Det är som att man snusar chips. Den är ju en gom. Alltså den är formad som gommen. Men det är ganska roligt med Pringles, för att de här rören. Folk har hittat på väldigt mycket skoj med rören. Det finns ju liksom lifehack-videos. Jag tänker vi ska testa lite av det, men först ska vi smaka lite mer. Nu ska du få en rolig här. Den här är lila. Vad tyckte du förresten om cheese flavor? Ja, men det är som alla de här med ost... pudret på. Det är lite speciellt. Mm. Men det är lite kul. Ja, men vi ger den en 2 av 10. Mm. La cucaracha. Vad fan betyder det? Varför sa du det? Men ja, exakt. Vad betyder la cucaracha? Det hör man ibland. Kackelacka. Den smakade så. Alltså precis som en vårrulle. Du är på väldigt rätt spår, det är du. Ja, det är thai då. Nej, det är barbecue. Det är Texas barbecue. Det är Texas barbecue sås. Wow, finns det barbecue-chips? Mm-mm. Han ser precis som monopolgubben. Monopolgubben har skaffat sig ett annat jobb. Det är hans bror. Ja, men alltså, den där var god. Den där ger jag fan en 6 av 10. Ja, 6 av 10. Är det så? Nej, 7. 7 av 10. Det var intressant. Men alltså, det jag stör mest på med Pringles, det är ju att han har ju då kommit på att man bara får ta ett chips i taget. Jag vill ju ta chips och så vill jag... Kan man här också? Han har ju då sagt att nej, för då måste man ha väldigt smala fingrar för att komma ner på kanten. Vad gör du nu? Jag kollar över axeln. Ska du köra bil också? Vad tror du att det här kan vara? Oj! Jo, men nu är vi med mer. Det var en till. Det var gott. Mm. Ja, men alltså, det här är nog generic shit. Ramslök typ. Jag tänker att det är ramslök? Ja. Det är faktiskt smoky bacon. Jaha. Ja, okej, jag förstår. Mm, jag förstår tanken. Smakar det bacon? Jag vill inte äta den för det smakar bacon, men det smakar som de här, kommer du ihåg de här? Det är också en chipsgrej ju. Varma chips. Va? Varma chips. De när man badar badhus. Ja, såna vad kallade man dem? De finns ju att köpa i sån här också. Va? Ja. För det, jag kommer också ihåg att det var just badhuset som hade dem. Ja. Bacon och så sour cream fanns det. Ja, 2 stycken. Jag vill ha mer.
Vill du ha mer? Vilken tur att jag har 7 stycken kvar. Ja. Men vad tycker du om själva Pringles-rörsgrejen? Jag älskar Pringles. Gör du det? Ett tag så köpte jag bara Pringles. På något sätt så känns det som att det är lite finare chips. Men det känns som att jag är på en vinprovning. Ja, exakt. Det är, ja. Det är lite... Ja, det är ju fin chips liksom. Hallå! You like it? Mm. Vi är tillbaka på ostspåret. Mm. Men lite starkare ost. Men du skulle inte köpa 2 ost, så jag vet inte. Ost. Sweet paprika. Ah, det den är var väldigt god. Den var god. Den för mig är den liksom en 8-9. Det är en jättegod. Bacon blev 4. Paprika. 6. Den är 6 alltså. Mm. Mm. Den är 6. Vad roligt. Mm. Du, här kommer det någonting för dig du. Oj. Bow chicka wow wow. Bow chicka wow wow. Det är också ett sånt uttryck som man säger ibland. Precis som det andra. Vilket då? Bow chicka wow wow. Ja, vilket är det andra? Ja, det var ju, vad fan var det nu då? Chulohulo, nej. Ibland undrar jag vad som försiggår här inne på dig. Nej, men jag undrar verkligen hur det ser ut. Jag skulle så gärna vilja vara dig för en dag. Bara för att få förstå. Jättetydlig smak, men det är så svårt att komma på vad smakar. Smakar. Focaccia. Prosit. Focaccia. Vet du inte vad focaccia är? Nej, vad är en focaccia? Det låter som en asiatisk maträtt. Focaccia. Nej, det är sånt här italienskt bröd. Man får sånt på restaurang ibland. Ja. Det är sällan man äter det hemma. På restaurang ibland får man sånt. Mm. Kan vi, tror du att vi kan få samarbeta med Pringles någon gång? Ja, men då vill jag ha min aska i. Nej, jag vill ha din aska i den. Tänk om man gjorde sin begravning i samarbete med... Med Pringles. Ja, men, alltså, vem är den första influencern som kommer ha en begravning som är ett samarbete? Ja, men ska jag försöka fixa ett samarbete till din begravning då? Om jag dör först? Ja. Ja, men vi har ju spelat in ljudklipp på min mobil. Som Hampus ska spela upp ifall på min begravning. Så han ska lägga en högtalare i kistan och så ska det låta så här. Hallå! Hallå! Släpp ut mig! Vi har så många fler. Vill du ha mer? Gud, jag är jättesugen. Det var jättegott här. Här är min gamla lägenhet som jag bodde i. I massa år. Du, vill du ha ett chips? Det är ett helt hus där nu. De är på att bygga här ju. Oj. Men. Wow. Do you like? Ja. Lime typ. Lime? Kolla vad länge sedan. Kolla vad länge sedan. Shit, det är min gamla lägenhet. Vad är det första du tänker på när du ser den här? Ångest. Det är så? Ja. Varför vill du vara här? Det är bara fyllt med ångest. Varför är det neddraget där? Vem är det som bor där? Kan du lista ut det här, ja, på något sätt? Typ, alltså när man käkar tacos så smakar det så här. Intressant att det smakar tacos. Mm. Det är pizzasmak. Är det pizzasmak? Vill du ha en till så du fattar? Va? Det är tomaten. Äter du före mig nu? Öppna. Aj, det gör ont. Va? Vadå gör ont? Men det är ju bits ju. Åh, vinäger. Är inte salt och vinäger din favorit? Ja, vad gott det var. Så när du insåg att det var salt och vinäger så blev det gott? Men den bet mig ju först. Om du var i ett mörkt rum och någon bet dig i örat, då hade du sagt aj. Men om du insåg att aha, det är min flickvän, då hade du sagt mm. Förstår du? Ja. Ja. Snyggt. Vi måste äta upp den här så vi kan använda den som högtalare. Vi äter upp hela. Vi kommer inte gå. Ja. Vet du vad vi skulle tänka på? Nej. Vi har haft något att dricka. Mm. Alltså jag kommer må så dåligt efter det här. Just det, efter avsnittet så finns det ju ett eftersnacksavsnitt. Det kan ni som är medlemmar se. Så det ligger i slutet eller ja, på medlemssidan. Bli medlemmar på en rullad talkshow. Vad smart. Pringlesrör. Hallå! Fredrik! Hallå! Hallå! Jaha, men ska jag stoppa ner min mobil här alltså, tänkte du? Ja, men det är något sånt. Det funkar! Da, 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 da. Vad dåligt lät. Det är bättre så här. Det kan också ha att göra med mobilhögtalaren, det blir bättre, jag vet inte. Ja, men alltså det var en bra idé. Jag tror man ska såga hål i botten egentligen. Och använda det som en tratt. Ja, gjorde jag det fel? Ja. Jaha. Vill du ha mer? Alltså, för den här är skoj. Ja. Den här är riktigt sjuk. Här kommer det. Vad gör du? Vad är det du saknar? Nej. Det är McDonald's som brann ner. Skylten står kvar. Nej, men det är ju någon... De smakar ju gammal.
Det smakar typ gammalt bröd. Varför skulle man vilja göra bröd? Det smakar precis som tortillabröd. Har vi blivit en mukbang-kanal? Nej. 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 Vart? Tzatziki var det. Usch. Det är sån här gurke... Ja, det var det fan. Idén var ju inte dum. Men filmen var bättre. Ja, men visst känner man lite degigare smak efter man har käkat Pringles. Mm, det är inte riktigt. Alltså chips är ju typ bara potatis, inte riktigt kanske. Nej, men det är ju... lite tillsatser såklart också. Det är skurna potatisar. Mer eller mindre. Men det känns som att det här är lite annorlunda, och det är det ju också. För det har jag läst om faktiskt idag. Ja, det känns lite... Oj! La cucaracha, det var det jag sa förut. Ja, där kom det igen. Mm. Nu glömde jag vad det andra var. Tjofille bang bang. Nej, det var det verkligen inte. Nej, jag bet mig. Ja, men det här var skoj. Det här var ju en jävla fest. Vill du inte gissa på den här då? Det är lättare än vad du tror. Peppar? Nej. Hot. Tamales, hot tamales. Du, jag like tamales. No, du som like tamales. I like tamales. Hot. Kommer du ihåg den? And spicy. Kommer du ihåg den? Ja. Absolut. Narwhals, narwhals swimming in the ocean, starting a commotion. Baby, har vi bytt roll här? Du har blivit jag och jag har blivit du. Baby shark. Plötsligt blev jag storebror som störde sig på lillebror. Har du druckit för mycket kaffe idag eller vad har hänt? Chips, jag är inte van att äta chips. Jag är inte van att är det här chipsen som har gjort mig? Ja, jag är inte van. Du får inte mer chips i så fall, för det här, jag tänker inte stå ut med det här. Glöm inte att prenumerera. Tryck på den här notisklockan så ni får notiser när det kommer upp avsnitt. Bli medlem så får ni det här lilla extra avsnittet som vi gör efter varje avsnitt. Hej då, brum brum! Hej!